Efter 4 år är Andreas Landgren tillbaka i HIF. 24-åringens resa har gått via Italien, Holland och Halmstad BK och nu tillbaka till moderklubben. Äventyret i Italien blev tuffare än vad jag trodde från början. Och det är väl egentligen i efterhand som jag har kommit till insikt vad som egentligen krävs för att lyckas när man kommer till en kultur där det bara handlar om att klara sig själv egentligen och ha fotbollen på det. Så det var lärorikt, absolut. Men jag önskar att jag redan innan jag kom dit visste eller hade huvudet med på sitt skaft liksom och visste vad som krävdes för att verkligen ta nästa steg. Sen Hollandssessionen börjar väldigt bra och spelar väl höstsäsongen ut. Startar alla matcher, men fick ett virus som påverkade mitt hjärta under vintern där och gjorde att jag inte var spelbar egentligen under flera månader. Det blev ju en negativ effekt såklart när jag inte kunde spela på x antal månader, för fotbollen är ju som sagt en färskvara. Sen efter det så blev resan till Norge blev det, där vi presterade på en hög nivå igen och valde att skriva på 3-årskontrakt efter Varta. Men sen fick vi reda på att det var ekonomisk kaos i klubben egentligen. Och det var väl inte till min fördel när jag precis hade skrivit på ett nytt kontrakt och man började släppa egentligen de mest tongivande spelarna. Så vi hade ett tufft år där och ramlade ner, som var ganska väntat egentligen när vi hade tappat så många spelare. Och jag gjorde klart tidigt att jag inte ville vara kvar där i Adecco-ligan och resan gick till Halmstad just för att lite bygga upp mig själv och mitt självförtroende och mitt namn igen. Och jag är väldigt nöjd med 2013 när vi klarade oss kvar i Allsvenskan och presterar på egentligen den nivån där jag vill ligga. Förstår du kritiken kring flyttet? Ja, det kan jag absolut göra. Det var ju man pratar om att kontrakt går ut hit och dit, och nu gick mitt kontrakt ut när jag fick det förslaget där och valde att ta utmaningen. Sen förstår jag självklart fans och att andra lyfter på ögonbrynen när jag har varit HF-are hela livet, men det låg ju lite saker bakom att jag just tog det beslutet, och en av de sakerna var att HF skulle få en skälig ersättning för mig. Och det låg ju egentligen till grund för att jag tog just det beslutet. Han har skrivit kontrakt med HIF på 2 år. Självklart väldigt roligt först och främst. Det blir en utmaning att komma tillbaka hit och det ska bli väldigt roligt att ta sig an den. Cirkeln är sluten. Varför blev det HIF? Egentligen ända sedan 2013 avslutades så har väl HIF funnits med i funderingarna. Och vi hade våra diskussioner fram och tillbaka, och när det väl blev ett konkret intresse så kände jag att då ville jag sitta ner och kolla vad som finns här egentligen. Och känslan väldigt bra, och jag känner väl att jag har mycket att ge fortfarande här ute, så det är inspirerande, och hela den utmaningen som ligger bakom att kliva ut på Olympia var väl det som egentligen drev mig att komma tillbaka hit.